Glimt Värmland presenteras i samarbete med Din Försäkring är Värmland, med din nöjdest kunderna på bil- och företagsförsäkring, och Skoghalls Folkets Hus. Den 7 november så var det stor medlemskväll på KMTI i Karlstad. Det bjöds på speciella träningspass och livemusik samt utställare. Ja, vi vill göra något extra för våra medlemmar. Vi tycker att de är viktiga och vi vill skapa en kväll där de känner att de får lite extra gemenskap. Det händer lite, vi har lite utställare, vi har speciella pass och stora scen med livemusik. Och det här är ju liksom, även om det är mitt i veckan så är det den stora kvällen, för annars har ni hållit på hela veckan med olika aktiviteter. Precis, vi har haft någon typ av medlemsaktivitet varje kväll. Specialpass eller lite smoothie-bjudningar på morgonen hade vi häromdagen och i morse också. Lite extra, man ska känna som medlem att man är värd att få komma hit och att det är trevligt att komma hit till oss. Och lite speciella grejer här då, utomhusyoga till exempel, underbar himmel. Precis, det startar vi med ikväll 18.45. Ja, men hur kom den idén? Ska man vara ute när man kör yoga eller på vinter? Ja, vi är ju november nu. Ja, men varför inte se utanför boxen och tänka att man kan vara ute, insupa den fina höstluften och tända marschaller och ha det mysigt där ute. Mer aktiviteter under veckan av vad ni haft tidigare och kommer ni ha efter det här? Ja, vi har haft mycket prova på vår satsning med boxen. Prova på-pass. Och även så har vi där på fredag en pizzakväll med pizza från Artisan. Vad tycker du här då? Varför ska folk börja träna? Det är klart det är en investering i sig själv, men hur tänker du? Ja, men vi tycker ju att det är så härligt på KMT. Vi har ju träning, vi har glädje och vi har mycket energi. Och man ska som sagt känna stor gemenskap när man kommer till oss. För en annan som inte är så inne i de olika träningsformerna här då, vad jämförs? Det finns tabata, det var yoga pratade vi om. Och jag har lite pass här uppe på stora scen också. Ja, precis. Ikväll har vi ju Cardio Hit som är vår höstnyhet på stora scenen. Och vi kommer även ha medlemsfys i 75 minuter med Magda och Marcus. Cardio Hit, berätta. Cardio Hit, en typ mycket puls, dansinspirerat pass. Polar, då pratar vi pulsklockor. Det gör vi. Pulsträning, pulsklockor, pulssystem. Vad skulle du säga till någon då som kommer och frågar dig eller säger till dig att behöver jag en pulsklocka? Kan du berätta varför han ska ha en pulsklocka? Ja, men det skulle jag göra. Jag tycker att alla behöver en pulsklocka om inte annat för att få feedback på kroppens status, hur man mår. När ska jag träna vad? När ska jag ta det lugnt? När ska jag köra hårt? Lära känna sin fysiska status och få kunna mäta sin progression i träningen. Och sen så beroende på vilken puls man har så därför, det påverkar ju förbränningen. Absolut. Så det beror ju på vad du har för syfte med din träning eller om det är aktivitet du vill mäta. Så absolut. Vi ska hålla en föreläsning här, här inne här om pulsklockor. Här. Vad kommer du att trycka på? Nej, men jag kommer att prata lite om varför och hur man ska träna med puls. Vad som är fördelen, vad man ska tänka på, vad som skulle kunna vara fallgroparna med pulsbaserad träning. Så att vi kan lära oss använda verktyget på mest optimala sätt. Sist så satt man ju en runt bröstet här, men nu kan man sätta en klocka på armen istället. Yes, så vi har de optiska pulsmätarna som mäter på blodflödet. Finns också nu i våra klockor. Löpning och skor här, vad är det som är viktigt med en sko för att det ska fungera? Det absolut viktigaste är att man tittar på stabiliteten och dämpningen i skorna så att man får rätt typ av sko till sitt löpsteg. Och det är därför jag är här idag, för att filma löpstegen och se så att man har rätt skor när man springer och man får rätt skor när man springer också. Hur många sorters löpsteg finns det?
oj, det finns nog ett löpsteg till varje människa tror jag. Så att det finns hur många löpsteg som helst. Men grunder, vad har du, vad är ABC här när du träffar någon och ska, man ska pröva ut en sko då? Det första man tittar på är hur foten rör sig i allt ifrån isättning till det att man lämnar löpsteget. Så det första är att man tittar på isättningen. Antingen så sätter man i foten lite grann på utsidan eller lite grann på insidan. Och sen hur det ser ut när man lägger som mest belastning på. När du lägger som mest belastning på så kan foten bete sig på väldigt många olika sätt. Antingen inåt, utåt, ser rakt ut, jättemycket inåt. Så att det finns många olika typer av löpsteg och det finns lika många olika typer av skor. Fel skor till fel löpsteg, om man säger, kan ju ge effekter på rygg kanske och lite andra muskelgrupper. Ja, allt ifrån fötter, knän, rygg kan även sättas upp i nacken också, så att skornas inverkan på kroppen har väldigt stor betydelse. Berätta om det här, det är ju så mycket olika grejer du har där. Ja, jag utgår ifrån mina originalmålningar. Och sen så trycker jag olika saker, till exempel litografier, jag gör resväskor, det är kuddfodral, det är telefon, mobilskal, ja, allt möjligt som man kan tänka sig få lite färg i sitt liv helt enkelt. Så om någon kommer till dig och säger det här vill jag ha någonting gjort av, då kan du hjälpa dem? Absolut. Sen är det ju så att det är olika prisklasser. En originalmålning blir ju en helt annan pris än till exempel om man gör en halv original, till exempel av en canvastryck. Eller, så då finns det för alla som vill ha lite färg på väggen. Och så är du veteran ibland instruktörerna här också. Har du hållit på med länge? Varför har du varit instruktör på KMT just? Du, jag har alltid trivs så bra här och jag började ju träna innan Kia då som... Ulf Karlssons fru ryckte tag i mig och det var ju 91. Sen har jag ju hållit på med diverse pass sen dess. Jag har en ateljé där jag syr veteprodukter, bland annat den här grodan. Det är ekologiskt vete, du värmer den i mikron eller i ugnen. Kan ha den runt nacken till exempel. Och sen gör jag tofflor, också med ekologiskt vete och linne. Så om du värmer i mikron så kan du... Eller i vanlig ugn, vilket som. Jättehärliga att ha när du sitter i soffan. Eller man kan även gå runt i dem så de funkar att gå i trots att de väger lite då. Jag tänker på två saker här. Dels om man har ont kanske i nacken då och värmen. Men för andra sidan nu när det blir varmt eller kallt ute också komma in värma tofflorna. Ja, verkligen. Jag själv är ju väldigt frusen så det är väl lite därifrån jag har fått idén att göra just de här veteprodukterna. Så det, de här blir det första, sen kanske det kommer fler veteprodukter längre fram också. Hur kom du på detta med att lägga vete i de här? Eller är det någonting som är du tidig på det eller är det någonstans du har sett det? Det började med att jag gjorde såna här mindre grodor förra året. Jag hade en sån när jag var liten som inte gick att värma. Men jag tyckte att den behövde den funktionen att man värmer den också. Så då gjorde jag dem. Och sen har jag utvecklat det, så de här går även att tvätta om man kan ta av fodralet. Så det gör jag. Sen har jag även kaffefilter i ekologisk bomull som du bara sköljer ur och kokar in emellan användningen istället för engångsfilter. Nya grejer? Ja. Berätta här vad du har gjort. Jag har gjort en kall gröt som står över natten. Och i den här är det lingon och mango och kanel, kokos och chiafrön och havregryn. Det är en kycklingmacka som jag har här i Mollys hörna, men jag har gjort en miniatyr av den. Så det är en marinerad kyckling med surdegsbröd som är från artisan och avokado och pesto. Det är också surdeg från artisan, fast därpå har jag räkor som är i en liten gegga gjord av majonnäs och keso. Så den är laktosfri. Ja, så bra, enkelt är det. Men det här med surdegsbröd, är någonting som har kommit för att stanna eller? Det tror jag absolut. Det känns som att det är riktigt bröd, äkta bröd. Som det känns när man tuggar och jag, ja, surdegsbröd gillar jag. Jag älskar det själv faktiskt. Det smakar bra. Smakar bra, smakar bröd rättare sagt. Här har vi ju
choklad, ska vi kalla dem för chokladbollar, fast det är inte bollar. Ja, det är en variant av våran chokladboll. Det är gjort, vi använder inget vitt socker i malisörerna, utan vi brukar använda torkad frukt. I den här är det dadlar och havregryn, kokosolja, kakao. Och så blir det blir precis lika gott som en ris. Ja, smakar, den är till och med godare. Ja, prova. Ja, och alla våra bakverk i Mollis som vi säljer godbitar är utan vitt socker. Enkelt och bra. Enkelt och bra och riktigt gott tycker jag. Spikmattor, är det stort fortfarande? Ja, det är det. För de som behöver och de som känner spänningar och ja, behöver mjuka upp ryggarna och nackarna. Kan du berätta lite grann så när kroppen larmar där och spikmattan kan komma väl till pass? När är det tillfället? Ja, men till exempel om man har mycket spänningar, sitter framför datorn mycket och känner att man inte får speciellt mycket cirkulation, blodflöde och så vidare, så kan det vara till stor hjälp att ligga på spikmatta. Få igång blodcirkulationen och få tillbaka syret helt enkelt och lösa upp och spänningar som sitter i ryggen helt enkelt och bidra till betydligt djupare avslappning och ja, man kan komma in i djup meditation tack vare dem. Har det någon betydelse längden, hur länge man ligger på mattan och så, eller är det någonting man känner att åh, nu känner jag att nu börjar jag bli mjuk? Ja, man brukar kunna känna och det är väl det bästa sättet att mäta det på, men i alla fall minst en halvtimme skulle jag säga att man ska ligga och bara göra ingenting, släppa tankar, släppa jobbet, släppa allting och bara helt enkelt vara. Bra att ha bredvid fåtöljen framför tvn kanske? Ja, absolut. Men ännu bättre att stänga av tvn och bara ligga ner och vara med sig själv och känna det som man behöver känna, gå igenom det som man behöver gå igenom. Väldigt anpassa olika glasögon, då hade du berättat lite om dem. Det här är ju då sportglasögon som vi visar idag. Och dels så finns det, om man har lite olika koncept, dels så är det mot solglasögon men också skyddsglasögon. Framförallt gäller det här mest kanske för barn till innebandyglasögon och sådana saker. Jag tar fram en här så får vi titta på den och förklara grejen lite grann. Det här då är ju skyddsglasögon som är okrossbara glas som gör att de som har ett synfel och spelar innebandy är den här en väldigt bra glasögon. När mina barn var små, då var det ju glasögon, men jag har inte sett, är det någon åldersgräns på det där? Eller, det är ju naturligtvis en försäkring av glasögonen. Visst är det det. Sen är det barn under 15 år tvingade att ha glasögon, framförallt då vid innebandy. Sen har du någon större här bredvid, det ser ut som en skidglasögon eller vad är det? Stämmer bra. Det här är då Adidas skidglasögon. Finns med utbytbara linser och givetvis, den här har man ju bara i pisten. Okej, okay, det där skyddar bra och de ser ju ganska rejäla ut om man jämför med de som Stenmark hade förr. Oh ja, visst är det så. Och så framförallt är det mycket i mode också. De blir ofta större och större. De kanske inte behöver vara så stora. Modet idag är att gogglesna ska vara lite större. De här glasögonen har till höger här då. De är lite mer sportigare och det pratar vi mode. Jag tänker på de där vita där med lite olika precis färger på. Och det har vi också, vill vi visa upp våra sportglasögon. Då man också väldigt enkelt kan byta linser i de här. Beroende på olika färger och sådana saker, eller rättare sagt hur ljust det är ute. Är det mörkt ute eller ljust ute, så givetvis vill man ha en mörk lins. Och har man då kvällsåkning och sådana saker, så vill man ha en ljusare lins. Och då är det väldigt enkelt att byta i sådana här. Men det är någonting som har blivit större och större. Jag menar, du och jag kanske har för att vi ser dåligt, men det är skönt att ha dem i visst olika sammanhang. Visst är det det. Och det är ju framförallt också att prata om mycket om att skydda sig mot UV och UV-strålningar. Partybyrån kommer från Åmål faktiskt. Och det är jag och min man Stefan Lövenborg och Britta Lövenborg. Och nu ska ni lira här inför ett gäng som ska röra på sig. Precis, det kommer att bli extremt högt tempo på det. Men jag har hört att du ska vara med. Det har jag inte lovat någonting, men vad kommer ni köra för musik då? Vi kommer börja med Let Me Entertain You och sen så är det Sensuella Isabella. Det är själva uppvärmningen och sen är det massa olika låtar som vi ska dra. Vad är huvudnumret då som du ser?
Alltså det, jag tror att faktiskt det är det sista numret som jag tillägnar en av mina goda vänner. Det är avstressade numret med Adele. When you were young. Det tror jag är mitt paradnummer. Är det en man som står där? Kan man, nej, det var... Är ljudtekniker, vad tror du om det här då? Har varit på ett sånt här ställe? Ja, det är jättebra. Du hör att jag är från Arvika. Ja, men alltså... Det funkar med ljud i en sån här ja, lokal. Och... Det funkar jättebra. Nu gick jag över till skånska. Hör du det? Har du något mer att bjuda på? Nej, det var hela... Det låter som en finne med. Nej, det är faktiskt i stort sett min hela repertoar. Det är en partytrix som jag brukar köra ibland när det är dött på festen. Jag kan bara ett, ja. Värmlänning. Det, men du gör det ganska bra, tycker jag. Men det är vi som är partybyrån, det är jag som är party. Och det är han som är byrån. Det känns perfekt. Ja. Det kör hårt. Tack det ska tyckte du, ha. Du var kul. Inne och träna, vad har du kört? Cardio med Madde. Och hur var det? Det var fartigt. Det är fart på Madde. Så då blev det fart på Sandra också. Det var jättekul, vi var många. Mm, eller var där uppe på det stora där och växlar du olika sorters träning eller kör du samma varje gång? Nej, jag varierar mig lite grann så. Har du någon favorit? Cardio Moves. Nej, inte Cardio Moves, då kommer jag inte ihåg vad det heter. Body sculpt är min favorit. Och yoga. Och du ska inte vara med ute, det är utomhusyoga om en stund. Där, du vill inte dubbla idag? Nej, inte idag. Så fick man med sig en liten kasse här också. Ja, vad gott va? Mm-mm. Jag har kört spinning. Är det någon utav, vad har du, vad gillar du? För det finns ju lite att välja på. Ja, spinning är nog min favorit tror jag. Det är bäst. Hur ofta är du här då? Tre gånger i veckan ungefär försöker jag. Då väljer du spinning varje gång? Oftast i alla fall. Inte väljer spinning. Man kör slut på sig bra då, vet du. Det är ett tips till alla att köra spinning. Absolut. Vill man köra slut på sig, absolut ska man göra det. Hur länge håller ni på då? Försöker gå en timme. Det gör jag. Det... 45 minuter är lite. Glimt Värmland presenteras i samarbete med Din Försäkringer Värmland med de nöjdaste kunderna på bil- och företagsförsäkring och Skogalsfolkets hus.